Då ska ni vara välkomna tillbaka till finalen i Talang. Vi är mitt uppe i ett väldigt, väldigt spännande moment. Det här är Jonas von Essen, våran minnesmästare, tillika David Batras Golden Buzzer. Jonas har spänt bågen rätt rejält kan man säga, och man kan starkt ifrågasätta om han kommer leva upp till de orden han yttrade för bara några minuter sedan när han sa att han har memorerat 50 000 decimaler på pi. Och allt finns inne i den här skallen. Det säger han i alla fall. Nu är det frågan om det är så. Hur ska vi göra det här? Ja, vi har ju alltså då den här pi-boken som innehåller 500 sidor med 100 siffror på varje sida. Jag skulle förstås kunna stå här och rabbla upp alla de här 50 000 decimalerna. Men även om man gör det ganska snabbt, kanske 100 stycken i minuten, så skulle det ta ungefär 10 timmar. Det har inte vi. Nej, jag misstänkte att det skulle vara så. Ja, så därför tänkte jag att vi ska använda oss av juryn istället och ta några stickprov ur den här boken för att testa detta. Okay. Så Per, om du skulle vilja ta med boken ner till jurybordet. Och för att verkligen visa att jag kan hela den här sekvensen in i minsta detalj, så kommer vi göra så här att juryn får upp en sida, vilken som helst, utan att säga till mig vilken det är. Och sen välja en rad, vilken som helst på sidan. Och sedan läsa upp den här raden högt. Och då kommer jag förhoppningsvis att omedelbart kunna tala om exakt var i myllret vi befinner oss. Och säga då vilken sida i boken det handlar om och vilken rad som kommer efter den som ni sa. Okej. Okay. Right. Ja. Låter både jättesvårt och simpelt på samma gång. Ja. Men innan vi börjar så Per, du får jättegärna kolla mig så att jag inte har något konstigt i örat eller något annat som jag kan fuska med på något sätt, så att alla förstår att det är på riktigt det här. Och när Jonas säger något konstigt i örat, då är det ingen hygiengrej utan en form av öronsnäckar du pratar om. Ja. Okay. Och sen ska det finnas en ögonbindel någonstans. Du kan kolla den också och sen sätta på med den så att det inte är någon som sitter i publiken och håller upp siffror jättesnabbt så här eller något annat märkligt. Okej, okay, det verkar vara takt. Okej. Okay. Ser du någonting? Nej. Juryn har boken. Du står här. Hur gör vi nu då? Ja, du kan bara slå upp en sida. Vilken som helst. David, ska du börja? Och medan David håller på att bläddra lite där kan jag berätta att nu när vi ändå är inne på att prata om det här med ögonbindlar och fusk och så. Jag kan garantera er att den här boken är kontrollerad och varenda siffra i den där stämmer överens med de korrekta decimalerna på pi. Jonas har liksom inte byggt något random siffersystem i den här boken utan allting är korrekt. Okej, David, du har valt en sida. Yes. Du behöver inte säga vilken det är. Du kan få visa upp den ordentligt för kameran ovanför dig. Mm. Vi har lagt in hela den här bokens sidor i vårt system. Jag tror vi kan få upp just den sidan. Där har vi den. Mm. Och nu om jag har förstått dig rätt, Jonas, ska David börja läsa en rad vilken som helst. Precis. Okej, varsågod David. Ja, då läser jag en rad här. 8. 7, 5, 3, 2, 0, 1, 8, 6. Det är raden och det är sidan som David har valt till att börja med, Jonas. Vart i boken befinner vi oss? Jag tror att vi är ganska så tidigt i boken. Det bör vara sida nummer 103. Det är korrekt. Imponerande. Och då tar vi sikte på raden under den som David läste upp. Och då undrar vi, Jonas, vad står på den raden? Vad är det för siffror? Jag tror att vi har 83793370023. Ja, det är ju helt sjukt! Ska vi testa Bianca också? Bianca kommer välja vilken sida som helst i boken. Väljer sidan. Hon har valt en sida. Se om vi kan få upp den sidan på skärmen också. Där har vi den och nu väljer du en rad, Bianca, vilken du vill och läser. 8, 2, 1, 7, 1, 7, 4, 9, 4. Okej, Jonas, vilken sida? Okej, då är vi lite längre fram i boken. Jag tror att det här är väldigt nära mitten av boken. Det borde vara på sidan 250. Ja, det är korrekt. Och då sätter vi fokus på raden under den Bianca läste. Och vad har vi för siffror där? Ja, det ska vi se. Då är det en klocka och en dykare. Och då borde det alltså vara
15823314. Det är korrekt. Och då undrar man ju, Jonas, du menar att du kan alla sidor, alla siffror i boken? Ja. Det är vad jag hävdar i alla fall. Och för att verkligen då visa så kanske vi kan som avslutning ta det och höja det ett snäpp till. Så att vi gör så här att ni istället för att välja en rad så kan ni välja en sida vilken som helst. Alexander, gör det. Bara se upp en sida vilken som helst och säga sidan till mig, sidnumret. Och så ska jag försöka läsa alla 100 siffror på den sidan. Alexander har valt en sida. Peka ordentligt så att kameran ser och vi kan lägga in den sidan. 439. Sidan är 439. Det handlar om 100 decimaler. Jonas, när du känner dig redo, en rad i taget. Varsågod. 439. Okej, okay, ja. Det är inte min favoritsida. Okej, okay, inte min heller. Vi gör ett försök i alla fall. Då tror jag att det är 8885879 25. Korrekt. Och sen har vi 9940946444. Korrekt. Och sen kommer Zlatan där med en tax och då ska det vara 60417052. Korrekt. 44700463 1. Korrekt. 513797543. Korrekt. 173. Nej, vi ska se. Jo, 173 och sen har vi 718775. Ja, det är korrekt. och sen har vi 603981596. Korrekt. 264750141. Rätt. 09066588686. Rätt. 616218003. Rätt. Sista raden är Jonas. Jag ska säga en nappflaska. Det är alltså 826689899961. Jonas von Essen! Wow! Åh, herregud! Wow! David, vad säger du? Det är ju helt fantastiskt. Alltså. Det är ju helt obegripligt. Helt obegripligt. Det går ju inte det här. Nej. Man borde ju skicka runt Jonas i skolorna. Tänk om man skulle kunna lära sig detta när man var barn. Det är ju... Alltså, vad fan ska man säga? Alltså, det här borde ju vara omöjligt. Alltså, kan du sova på nätterna eller är din hjärna helt så här högvarv? Så är väldigt gott faktiskt. Jag var en intelligent unge när jag var liten för att jag hade fotografiskt minne. Så jag kunde läsa böcker och komma ihåg sidor. Jag kunde liksom känna in en text. Men det här är en helt annan division. Jag tror mina damer här har fan med dig tv-historia här ikväll alltså. Fan i mig. Vad kan jag säga? Du är, you're like a miracle or something. They were so unbelievable. You should work. You know what? You need to get your ass in NASA. Seriously.